Agera. Ska ni åka nästa tisdag? Ja, men då kan inte gå vidare. Vi har Vi har räknat med att han ska skjutsa oss. det är den där filmen då. Men det är det blir om de här målen inte går. Flygbolaget betalar åt det. Ja. Fast å andra sidan är inte du 9 år heller. Nej. Sitta där faktiskt. Nej. Man får ju såna här matkuponger, vouchers och sånt där också utav flyg. Försäkringsbolaget. Flygbolagen förlorar $4 miljarder om dagen. Någonstans måste ju de pengarna tas. Men det ska inte bli dyra flygbiljetter framöver då? Kan det ju då? Dyrare försäkringar i alla fall. Kan man ju tänka sig. Försäkringsbolagen får ju ett helvete nu. Nej. Så man vill ha ett par gånger. Jag tror det. Jag vet inte. Kanske det är en rolig. Kan prova en lite. Ska vi smaka lite på? Jag beredde med kameran just för dig. Ska du ha den? Titta. Vill du inte ha? Det är jättefint. Var lite sur. Det var gott va? Och lite till? Nej. Det vill jag inte. Prova ner det. En liten videosnutt. Man äter kött för första gången. Ja, men det skickar du till mig. Ja. Nu ska vi ta ut alla blöjor. Det var så svårt att planera från den här vulkanen slocknar helt plötsligt. Det var som vanligt någon dag efter. Så jag menar, det går inte att planera Nej. på tisdag. Nej. Det går inte att säga. Jag tänkte det skulle bli ganska regnigt. Är inte det bra för en askmål? Även måste ta med sig lite ner. Det var ju bäst om det stiger för högt upp. Då hamnar det ovanför molnen. Och då är ju vägen för solstrålarna så då blir det lite kallt i jorden. Ja. Det var någon sommar, var det väl då början på 1800-talet som hade uteblivit i sig? Ja. Åh, vad trevligt. Den var svält och missväxt i Sverige. Ja, visst, det är väl inget som växer då när det inte kommer någon sol. Usch, det hoppas jag inte. En sån saker som fraktas med flyg är till exempel massor med fisk. Ja. Vildrivor från Sydamerika, gurka från Kanarieöarna. Det är inget sånt. Attans, jag får nya grönsaker. Ja,